Men låt mig få göra lite principiellt till dig här. Fälldin har ju tjatat på mig, jag ska tala om varför jag är socialist. Och jag är demokratisk socialism. Med stolthet och med glädje. Jag blev det när jag for omkring i Indien och såg den fruktansvärda fattigdomen, fast en del var oerhört rika. När jag for runt och såg en ännu mer förnedrande fattigdom på sätt och vis i Förenta staterna. När jag som mycket ung kom öga med öga med kommunismens ofrihet och förtryck och människoförföljelse i kommuniststaterna. När jag kom till nazisternas koncentrationsläger och fick se dödslisterna på socialdemokrater och fackföreningsmän. Jag blev det när jag fick klart för mig att det var socialdemokratin som bröt marken för demokratin i Sverige. När jag fick klart för mig att det var socialdemokratin som lyft landet ur fattigdom och arbetslöshet med 30-talets krispolitik. Och när jag själv fick vara med och arbeta för ATP och fick möta de privilegierade socialismkampanjer när vanliga löntagare ville trycka sin ålderdom. För det var det ni höll på med då. Jag blev under många år av samarbete med Tage Erlander då jag lärde mig vad demokrati och humanism är. Och med nära vänner som Willy Brandt, Bruno Kreisky och Trygve Blatteli som riskerar livet i kampen för människovärdet. Men viktigare är, jag bestyrks i min övertygelse när jag ser ut över världen. När jag ser krigen och kapprustningen och massarbetslösheten och klyftorna mellan människor. Jag bestyrks i min övertygelse när jag i vårt eget land ser orättvisorna öka, arbetslösheten tillta, spekulation och fiffel gripa kring sig. När jag ser hur högerpolitiken i land efter land driver ut människor i arbetslöshet. Slår sönder tryggheten, men ändå inte löser de ekonomiska problemen. Och när jag ser in i den framtid de borgerliga tydligen har att erbjuda, där löntagarna ska bli fattigare och de rika rikare, där den sociala tryggheten blir bräckligare och lyxbåtarna fler, där solidariteten blir svagare och egoismen starkare, där de starka kan ta för sig och de svaga får ta skeden i vacker hand. Visst är jag demokratisk socialist. Jag är det med stolthet över vad denna demokratiska socialism har uträttat i vårt land. Jag är det med glädje för jag vet att vi har viktiga arbetsuppgifter framför oss efter det borgerliga vanstyrets år. Och med tillförsikt, för nu vet människorna vad som händer med jobben och tryggheten och stabiliteten när högerkrafterna får ansvaret. Och jag är det på sätt och vis med ett roat leende. För jag vet att den moderna svenska historien är full med värdefulla reformer som ni har skildrat som elak socialism. Men sen slåss ni om att ta äran av reformerna när människorna fått erfarenhet vad de betyder. Visst, Fälldin och Ullsten, är jag demokratisk socialism. Som Branting när han genomförde rösträtten. Som Per Albin när han bekämpade arbetslösheten på 30-talet och talade om folkhemmet. Som Erlander när han byggde ut den sociala tryggheten, ATP. För det handlar om solidaritet och omtanke människor emellan. Och vad är egentligen Fälldin? Ja, på detta följer repliker förstås.